Hej alla! Så jävla trött. Hej alla! Idag ska vi göra en vlogg. Och vi har precis vaknat. Oj, oj. Och klockan är 16 minuter över 9. Oj, varför håller jag på där? 16 minuter över 9. Och vi hade tänkt att göra en vlogg. Och då ska vi gå Halloween med vår kompis Adela. Vet hon inte här nu? Nej. Vi dumpar henne. Vi har sovit över. Fuck vad ful. Och så måste du flia eller? Fuck vad ful. Den var ju söt. Den var söt. Den var söt. Den var söt. Vi borde använda du såg inte ens glad. Du bara. Jag såg bättre på dig. Nej men du. Nej! Är du dum eller? Du bara jag är så här. Okej, nu ska vi göra yoghurt. Eller nej, vad säger jag? Hela pappa. Oj, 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 oj. Kör. Oj, du borde skaka sin innan. Oj. Nu sak samma. Kom lite vätskur. Den pruttar. Och den börjar inte prutta längre, men den pruttar. Sprutt i bara. Mm. Jag kan inte få ut mig typ. Jag är så dålig på det här. Fast jag inte kan. Är du bra på att ta ut allt? Hur många bananer har du? En halv. En kan du ta. En, minst en. Minst? Men jag vill inte ha banan. Jag hoppar okej. Fan vad bra du är där. Sluta. Jag kan inte äta en banan. Det är bananens fel, inte mitt fel. Yoghurtens fel, inte mitt fel. Allas fel, förutom mitt fel. Nu får du dela den i bitar. Hur många gjorde du här, pappa? Det är en ägg. Oj, vad här. Den är slämig. Vad var ägg? Jag bara, den är slämmig! Shit, vad stora! Men det är lite till. Det är mycket så här, och sen så löser det så här. Pappa, är det här bra med jordgubbar? Det blir väl perfekt. Vad locket va? Nu kör vi. Tar du med för att få ner så finns det en smoothie. Här behöver vi ta lite glas. Lite glas. Mycket glas. Vi har ju tagit våra glas. Om du är bra på det, Amanda. Vänta, vi stannar. Där. Där. Då vill jag mycket. Det måste finnas kvar lite. Oj, ja, det måste finnas kvar lite. Fast vi tog väldigt mycket faktiskt, det var typ här när vi började. Nej, vi behöver inte. Den var god. Vi ska ju klä ut oss idag. Och ni kan gissa vad vi ska klä ut oss till när jag har det här framme. Vi har sagt att vi ska klä ut oss till Halloween. Jaha, har vi. Ja, men vet jag ska vara hon. Ja, och jag ska vara Bessie. Här, jag kan ta fram hon är här. Hon ska vara. Kan vi se en bra bild den här? Ja. Och sen Adela ska också vara den. Alltså vad är det här för jävla ljus? Men då ska vi ta så här de här sminket på olika sidor där. Ja. Har vi. Någon kör blått på det och någon kör blått på det. Exakt. Nu har vi. Okej, nu ska vi visa vilka vi ska klä ut oss till. Mycket, eller så jättefet ut. Nej! Hanni! Hanni! Hanni!
Men käften. Men jag tänkte ha typ svarta byxor istället. Jag går inte att frysa igen med shorts utan nu. Den här ska Livia vara. Jag ska vara Harley Quinn. Du ska se ut exakt. Det originalet Harley Quinn. Ja, det ska se ut så. Typ. Fast inte någon klubba, för jag tror inte det var någon klubba. Så jag får ta ett slagträ. Eller någonting sånt. Jag försöker hemma. Och jag ska vara hon. Och jag har ett sånt här grej som hon står med. Som hon står med? Aha. Hon har ett slagträ. Men jag har inte så här färgat utan bara vanliga liksom. Och så måste vi göra tröjan också. Brandtang. Så vi ska ta ett sånt här linne ungefär, fast hemma från mig. Daddy's little. Så den här linnen ungefär, fast kanske lite längre här. Just det. Och vet du vad det står på tröjan? Daddy's little monster. Det får du typ skriva i med penna. Ja. Och sen får du typ ta någon hårspray och lägga tejp runt, tjock tejp. Ja, smart. Så har jag sett en film när de gjorde såna kläder hemma. Man kan så tog de så. De tog så här tröjan och lade den så här. Tejpade runt den och sen tog de hårspray. En röd och bara psh. Och så får man klippa lite hål i den så här. Och sen, ja. Så att man ska där skriva. Bra, men ska vi dra till dig? Vi drar till mig. Ja, bra. Så, hej. Vet du, det har gått ett tag nu. Men vi har inte filmat någonting. För att vi var hos Livia och jag glömde min... Den som jag filmade var här hemma. Det var en halvtimme kanske. Vi hämtade lite saker. Men nu ska vi bara hänga lite typ. Och vänta tills vår kompis kommer om 25 minuter. Hon kommer vid 12. Så att ni får väl hänga med lite när vi kollar. Vi ska kolla lite på tv och sånt där. Det är bra. Det är bra. Vi gör lite musikalis kanske. Just det, för min musikal är Amanda undersök Holm. Bra. Den bara vaknade. Det stod att de hade hela dagen. Oj. Oj. Vet du, Adela kommer snart. Så ja. Vi gör inte så jäkla mycket just nu. Vi sitter bara på tv. Ja, vi sitter bara på tv. Så det är ingenting att vlogga helt enkelt liksom. Men vi ska vlogga när Adela kommer. Okej, det kommer ta lite stund innan vår kompis kommer. Alltså, hur fan sitter vi? Ja, men wait, är det... Så att vi ska väl... Jag vet Livia, vi går och visar alla saker vi ska använda. Shit vad smart. Ja, vi har ganska fula kläder dock. Men vi ska klippa dem. Ja. Okej, okay. Allt det här ska vi ha. Vi ska klä ut oss i Harley Quinn. Fokus. Please. Så. Livia bara så svinledsen. Livia ska vara den här... Jag vill klippa. Gamla. Men du får inte klippa än. Men ja! Hon ska vara den här gamla då. Så hon har en sån här. Jag ska vara den nya, så här. Då ska jag ha sånt här. Och jag vet inte för att Adela har något slagträ eller något sånt där. Tänk om vi inte har, vi bara. Tänk om inte hon har med sig några kläder. Det här är Adelas, ifall hon har, inte har en egen. Och det här är Livias. Sen har vi tre hårfärger, lila, svart och blå. Och sen lösa ögonfransar och lösa. Ja, Adela har med en röd sån. Min tröja och Livias fria. Det är vi ska använda. Men vi ska liksom klippa den här. Byxen. Ja, vi ska klippa i dem. Och den här mina också. Yes. Sådär. Nu har Adela kommit. Nu har Adela kommit och vi har ätit lite godis. Ah! Satan. Perkele. Hon äter upp sina byxor. Vi har gått och köpt godis. Men vi ska börja vlogga nu snart. Snart ska vi klä ut oss. Mm. Så här ska vi klä ut oss. Bra. Eller hur Adela? Jag har mitt en. Nej, snart. Bra. Hej, alltså jag är jätteledsen. Jag är så dålig på att vlogga. Alltså, när var det senast jag vloggade liksom? Alltså, det var flera timmar sedan. Nu är det mörkt ute. Vi ska gå Halloween snart. Men jag tänker att vi ska karva pumpa nu. Karva pumpa! Men jag tänker att vi... Jag avslutar den här vloggen här. För att vi orkar typ inget mer. Men vi kanske, nej, men vi filmar lite mer när vi äter. Kanske när vi karvar lite pumpa. När vi sminkar oss upp. Men vi avslutar här. Så jag säger hej då. Hej då!